Våldsutsatta kvinnor i Europa upplever att det är ingen idé att anmäla. De tas inte på allvar av myndigheter. Rättsväsendet utreder inte. Och utsatta offer får inte det stöd och skydd som de behöver. Det är 2023 och fortfarande tas inte dessa grova brott på allvar. Hur länge ska detta pågå? Att bekämpa våld mot kvinnor är det viktigaste vi kan göra för kvinnors rätt till grundläggande frihet och för jämställdheten i hela Europa. Vårt viktigaste europeiska verktyg för att bekämpa våld mot kvinnor är just Istanbulkonventionen. Det enda som nu krävs är den politiska viljan.